På fredag är det äntligen midsommarafton. Jajamensan, och därför ska vi idag snacka lite vin till midsommarbordet. Kul! Jajamän. Vin till midsommarbordet är ju för mig ganska så här, ja, jag tänker mest på öl och snaps. Du är mer inne på Hallandsfläder och Skåne akvavit. Ja, eller Nils Oskar eller så här. Men alltså, jag tror de flesta är som du. Ja. Det är ju öl och snaps som hör midsommar till, och de flesta svenska högtider egentligen. Ja. Men finns det viner som passar då till midsommarbordet? Självklart finns det det. Mm. Och det är lite knepigare. Det är så otroligt många smaker på midsommarbordet. Det, är liksom, det finns sötma och ättika och liksom umami. Det är mycket olika kryddighet och sådär. Så det är därför öl passar så bra. För det har vi lärt oss att till när maltkroppen gör att det passar till mycket. Just det. Men med vin så måste vi tänka till lite mer. Men jag har faktiskt tagit fram en liten lista. Vad är midsommar för dig, Lovar? Alltså, midsommar är ju bara liksom varmt, strålande sol, lekande barn. Jag är inte med det. Jag tycker det är bara regn. Vi sitter på grandesavtal. I och för sig är sant. Men alltså, bilden är ändå det här. Man vill bara ha någonting i glaset, så ska det bara vara något somrigt, fräscht, liksom fruktigt. Liksom. Ja, alltså, sommaren är kommen. Man tänker i år, kanske i år, så händer det, så blir det varmt. Liksom. Men om man tänker då midsommarbordet, vad finns på ett midsommarbord? Det finns ju en jäkla massa grejer. Det finns ju sådana här små potatisar. Ja, alltså färskpotatis. Ja. Och sen så sill som vi har till alla högtider. Ja. Precis. Sen finns det så här burkskinka har vi. Burkskinka? Ja, så här, det ser nästan ut som kattmat till så här, av katt. Till er eller till husdjur? Nej, till oss. Ja, det låter jättegott. Och sen så har man gräddfil. Gräddfil. Pajer har man väl ofta. Sallader, så potatissallad. Kanske grilla någonting. Man grillar. Kanske lax är många som har. Liksom. Och sen så jordgubbstårta. Ja, det ska det vara. Det är ju midsommar. Så att, ni märker, det är ju så sjukt mycket olika smaker här. Men jag tänkte att vi skulle dela upp det här lite. Dels vad som passar till de olika grejerna, och sen några viner som passar hyfsat rakt igenom. Men då, vi ska ha en liten bjudning. Ja, vad trevligt. Ni, våra tittare. Precis, nu välkomnar vi gästerna här. Och man droppar in, man vill ha ett glas i handen. Man vill ha bubbel. Man vill ha bubbel. Varför är det klart? Vi måste börja med lite bubbel. Ja, men vi kan inte släppa bubbel. Lilla bubbel. Ja, vad ska vi göra? Men, och då är somrigt, liksom, fruktigt. Man kanske vill ha en prosecco, liksom. Ja. Alltså, man är ute, det är mycket, det är bina surrar, liksom. Gud, vad trevligt. Gud, vad trevligt med prosecco. Ja. Tycker jag. Ja, och om man vill vara lite extra rolig, så kan man ju göra någonting med av den här. Man kan göra en Aperol Spritz, eller så kan man göra med någon fruktjuice, typ Berlin eller mimosa eller liknande. Det är ju supergott. Det är ju verkligen midsommarigt. Eller om man är lite mer traditionell och seriös, då kan man ju ta en kremant eller någonting, så får man lite mer seriös smak och inte så fruktigt, liksom. Ja, det beror på vilka gäster man har, liksom. Men det är en trevlig start. Då om vi ska börja, alltså man äter midsommarbordet lite olika, kan jag tänka, i olika familjer. Det här kan det bli lite bråk, lite så här, folk har en åsikt. Precis, men det finns ju de som liksom gör det korrekta, tycker jag då, att man liksom börjar med liksom det kallskurna och lite fisk och sådär, sen går man vidare till kött och liksom så. Men jag kan tänka mig att det också är den här allätande berget, liksom jordgubbstårta under sillen. Ja, och liksom, ungefär så. Men om vi ändå liksom försöker dela upp det här lite, då tänker jag ofta att många tar sill först. Ja, det är nog vanligt. Och alltså, ni kan ju skriva i kommentarerna hur ni gör faktiskt. Vilken ordning tar du till midsommarbord? Ja, låt oss höra. Nej, men sill är svårt. Sill är svårt att kombinera med dryck och vin. Och alltså, fet, tänker jag. Det är fett, men framförallt så är det sött, för att man har så mycket socker i den här lagen som sillen ligger i. Och det är ättiksyra som är skarp, och sen så är det umami i den här råa fisken, så att det är verkligen tufft. Och jag tror att faktiskt en anledning till att vi dricker så lite vin och så mycket öl vid de här högtiderna är just sillen. För att det är tufft. Och vad man ska tänka på framförallt är, om man vill dricka vin till det här, vitt vin då naturligtvis skulle jag säga, så får man inte ha ett helt torrt syrligt vitt vin. För det kommer uppfattas surt. Eftersom sillen är söt och det är mycket umami i sillen, så det kommer bara kännas. Och rött vin går bort direkt, för det kommer bara smaka metalliskt med all umami som är i det här. Men liksom, vitt vin, lite sötma i det. Men vad som är en apbra kombo är sherry. Oj. Och det tror jag inte många har provat. Nej, det låter inte så midsommarigt. Här får ni lite sherry. Ja, men vill du överraska dina gäster och göra någonting roligt? Alltså, tänk dig själv i Spanien med lite tapas, om man har testat att dricka ett glas torr sherry, alltså fino eller manzanilla sherry.
det är ju superhäftigt att gå i bröd, till exempel med så här små oliver med anjovis i eller sådär. Det är inte helt långt borta ifrån smakerna som finns i sill. Nej. Och jag kan lova att det är en häftig kombo. Så att, ja, roligt, testa. Ja, men testa. Mm. Ja. Om vi går vidare lite då, vad är vi nu? Jag tänker kanske att vi fortsätter på det kalla lite. Eller? Men alltså inte typ det mesta på midsommarbordet kallt, egentligen. Jo, alltså, ja, jag tror det. Men alltså, något grillat kanske är varmt. Kanske det, kanske det. Men nu kommer vi in lite på sallader, kanske lite potatissallad. Någon paj kanske. Absolut, med sån här romsås ja, liksom. Men gud vad gott. Lite inkokt lax kanske, eller lite rökt lax. Mm. Eller gravad. Alltså det här är gott. Mm. Det här är goda bitar sparris. Ja. Och vi är kanske på vitt fortfarande, om jag får gissa. Skulle jag absolut säga. Alltså det är klart det går att dricka rött här. Men då ska man välja någonting väldigt lätt och bärigt och fruktigt och utan strävhet och tanniner verkligen för att det ska funka. Men vitt är lättare. Mm. Och jag vill gå för någonting vitt här med mycket smak, mycket fruktighet, hög syra och gärna lite fetma i vinet. Och vad beror det på då? Det är så många olika smaker här. Ja. Och du behöver liksom, när du har feta grejer som de här såserna och pajerna och laxen, då vill du ha lite kropp i vinet. Mm. Och du vill också ha lite syra för att skära igenom det feta. Mm. Och så när det är så mycket smak, då behöver du ett vin som också smakar mycket, annars kommer vinet inte märkas av. Ja. Det var ju det lite som vi lärde oss i vin och mat. Ja, precis. Och ett par tips här. Mm. En grej som jag tycker är jättekul är alltså italienska vita viner, gärna från lite längre söderut i Italien. Och jag tror att Italien, tror de flesta tänker på rött vin. Ja, men man tänker pizza, man tänker rödvin. Mm. Absolut. Men alltså, och i norra Italien produceras jättemycket bra vitt vin, men de är ofta ganska liksom lätta och alltså för att vara taskig lite intetsägande ibland. Okay. Mm. Men går man ner i lite längre söderut i Italien finns det så mycket häftiga vita viner. Mm. Och det finns ett ställe som heter Castelli di Gesi där man gör mycket av en druva som heter Verdicchio. Ja, man brukar säga Verdicchio di Castelli di Gesi. Och det är... Det lät väldigt coolt. Ja, eller hur? Det är den. Sex laxar i laxask. Det är väldigt goda vin. De är lite feta i karaktären. Mycket smak, mycket frukt, mycket syra. Mm. Jättegoda. Passar till sån här typ av smörgåsbord. Ja, lät liksom. Väldigt gott. Jättegott, så det är ett bra tips. Och sen så tycker jag också att Chenin Blanc från Sydafrika är någonting som är underskattat i såna här typer av mat. Mm. För det är också, den har den här lite vaxiga, feta karaktären, bra syra, mycket frukt, mycket smak. Och där får man också mycket vin för pengarna tycker jag. Alltså ligger man runt 100 lappen som har bra kvalitet där. Nu tänker jag att vi går vidare till lite grillat. Ja, men nu är det någon som står här och vänder på grejerna. Ja, liksom. Och jag tänker att det är kanske kycklingspett. Lite halloumi kanske. Men jag tror inte att man lägger på den stora steken på grillen här. Nej, det känns inte så midsommarigt. Nej, utan det är nog ganska lätta grejer. Och då ska vi också ha kanske ett lite... Då ska vi ha ett lite lättare rödvin. Ja, men precis. Nej, men jag tror inte att man lägger på den stora steken. Och liksom, om man gör en stor stek så har man ju även antagligen kanske en potatisgratäng till eller sånt där. Då kan man gå på kraftigare viner. Men här tillbehören vi snackar på det här bordet är liksom sallader och sånt. Mm. Så här måste vi ha lätt. Mm. Vad har vi där då? Ja, men någonting från liksom runt Medelhavet passar ju utmärkt här. Till exempel kanske någonting från södra Frankrike eller Toscana kanske. Kanske en Sangiovese som är liksom fruktig och bärig och sådär och har lite kryddighet men inte för mycket tyngd, inte för mycket strävhet. Nej. Någonting sånt, kanske någonting lite saftigare rött vin från liksom Australien eller Kalifornien kan funka bra också. Men man ska inte gå på något tungt här. Nej, men, liksom. Men varför inte en Sangiovese? Mm. Alltså det är ju toppen. Ja, att vi borde vara framme vid jordgubbstårtan. Det är vi. Alltså ser du inte hur den står här? Det liksom, med bara små flaggor och maränger. Liksom. Det var gott, ja. Ja, men, och här är många som bara går för kaffet. Ja. Vilket man absolut kan förstå. Mm. Men om man vill ha ett vin, vad ska man tänka på då när för ni? Då ska man tänka på att det ska vara sötare än dessert. Ja, det är korrekt. Mm. Varför då? För att annars uppfattas det surt. Bra! Alltså ja. Det är min bästa elev. Ja, tack. Ja. Jag tycker jag har haft lite dålig... Ja, nej, men du är fantastisk. Tack. Det är helt sant. Alltså, har du en söt dessert så behöver du ha ett sött dessertvin. Mm. Och någonting som är väldigt trevligt till glass och även lite så här kallare tårta och sånt där kan jag tycka är ett pärlande vin. Gud, det lät gott. Ja, alltså det är alltså ett mousserande vin, men det är inte riktigt lika mousserande, inte lika mycket bubbel som i liksom en champagne eller en prosecco eller något sånt där, utan det är bara lätt pärlande. Oh. Och då finns det något som kallas för Moscato d'Asti.
som kommer från norra Italien. Men jäklar vad kul att bjuda på det. Ja, men det här tror jag är en grej som många inte har provat faktiskt. Och det är jättegott. Alltså många dessertviner man dricker är så sliskiga och söta så att det funkar bra till desserter, men man kan nästan inte dricka dem för sig för de är så himla söta. Men Moscato d'Asti är inte så pass sött, utan man kan faktiskt ta det som ett glas efter maten bara och tycka det är trevligt. Men det här att det är pärlande gör att det funkar väldigt bra till kalla grejer. Och det är jättegott med sådär tårta. Så det är verkligen, vill ni överraska gästerna, prova det. Ja, verkligen kul. Ja, kul grej. Sen tänkte jag också nu, vi skulle snacka lite, om man inte vill köpa liksom viner som passar specifikt till varje rätt här. Det kan ju bli lite, utan man kanske bara vill ha ett par grejer som funkar genom hela. Ja. Då har vi även några tips där. Om man ska ha någonting som funkar till allt, då är det ju egentligen champagne. Ja. Alltså det finns, man säger ju det, att champagne funkar till allt, och det ligger någonting i det. Ja. Sen så blir det kanske lite dyrt att dricka champagne med en hel måltid, men vill man lyxa till det så är det verkligen ett alternativ. Måste det vara champagne eller kan det vara Cremant, Prosecco? Cremant skulle väl kunna funka på ett liknande sätt kan jag tänka, men Prosecco inte riktigt, för Prosecco är fruktigare alltså. Ja, men alltså, vill man lyxa till det, champagnetoppen, men då ska man tänka på att inte ta en superduper torr champagne. Champagne är ju från liksom 0 gram socker per liter, alltså helt snustorra, till att de kan vara söta. Och det finns ju de här klassificeringar, det kallas brut natur när de är helt torra och sen brut när det är lite socker och så demisec och sec och så vidare. Och det här skulle jag ta någonting som har ändå lite rest sötma för att funka liksom till mycket. Men det är en bra, det är en kul grej. Annars så, vitt vin är ju det som är lättast att gå igenom hela en sån här måltid. Och då ska du också ha någonting med lite sötma och mycket fruktighet. Yeah. Det snackar vi om till sillen där och så vidare. Men då kan jag tänka mig verkligen, alltså räddaren i nöden som vanligt är en Riesling. Och där finns det mycket olika att välja på. Men en Riesling med lite restsötma, det funkar antagligen okej genom hela. Vad tror du det är som det inte funkar med då? Vad kan det vara som krockar där? Alltså, Riesling med lite restsötma till grillat kanske inte är liksom det. Grillat kött kanske är där eller spricker lite liksom. Och jag tror inte att det är en perfekt kombo till sillen heller, men jag tror att vill du ha något som är okej genom hela så är det verkligen bra. En annan grej som faktiskt funkar helt okej genom ett smörgåsbord, också lite lättare smörgåsbord, så här är faktiskt rosévin. Och då skulle jag ta ett rosé som är ganska lätt och ljust i färgen. Att man inte tar, det finns ju såna här kraftiga matiga roséviner, vi kommer prata lite om det här i ett avsnitt längre fram. Men de kan bli lite för kraftiga för till exempel sill och sådär. Men ett lättare ljust rosé, också en bra grej. Kul. Och annars, är du en sån som bara klarar av att dricka rött vin av en anledning, till exempel du, då ska du gå för det lättaste, bärigaste röda vinerna som finns och inte någonting med för mycket tanniner, inte för mycket kraft. Och då kan jag till exempel verkligen rekommendera att man tar någonting från Beaujolais. Som ligger i Bourgogne i Frankrike, och där har man en druva som heter dåligt namn, Beaujolais. Det lät ju också jättesäkraftigt liksom. Ja, men där jobbar man med en druva som heter Gamay, och den är jättebärig och härlig. Och det finns de med lite mer karaktär, men det finns även de som är helt saftiga liksom. Roligt. Ja, men det är kul. Så där var lite tips. Ja. Och nu är man ju väldigt redo för att fira midsommar. Jag hoppas att ni får det väldigt bra. Jag hoppas att vi också får det bra. Ja, det hoppas jag. Och att vi kan få lite sol. Ja. Så ha det så himla bra, så ses vi nästa vecka. Lycka till med vinerna. Ha det bra.